Ja, Heine och Thomas Pauli Hansson. Du spelade Lekko Large mot Corneron. Hur kändes det? Det var så lätt. Det var det. Ja. Jag är stolt för att lyssna på det. Slapp andra batchen lättare det alla hur spelat här? Det sista mamma säger mig det säger du. Du slastar inte lyssna på det. Pröva spel. Nej, jag älskar hoa slå han och att jag ska till så blir det för oss borsligt. Vi spelade ju fair rättvis som Hampus och han var över. Huxar du när kommer att Storbach står med Watlund där? Ja, men afton att det var igång så jag huxar undan men alltså så var det inte så näck. Och Atlas Storbach Heine att Arka kommanderar när det går så. Och jag där lite på den. Jag hade han var jag var så bäst med att Schindler så han har alla är uppvarna så han kan vara högt vet någon igen alltså. Thomas Palle nu tappade det så kan kunde just Örvis i det helt då. Jag vet inte vi är åtta för Atlantisten och det var väl ringt att en går i alla men jag vet inte det ringt att säga det ja. Han är alltså runt till lockar vi Stefan. Ja.